Det var en stor utställning i en källare i stan. Morgondagens värld hette den, och den var bara för katter. Där fick man se många intressanta saker. En kolossalt användbar apparat stod alldeles innanför dörren. Det var en strömmingsbenare. Och den benade en strömming på en sekund. Onödigt, sa Trisse. Jag för min del brukar sluka strömmingen hel med ben och allt. Stor beundran väckte en konstgjord ko som finurligt framställde mjölk. Finns det ingen avdelning för grädde, undrade Trisse. Nej, det fanns det inte här, men i en annan del av utställningen kunde man se en elektrisk visp som vispade upp grädde på en minut. Det fanns elektriska klovässare också. Och så fanns det svansfodral av plast att sätta på svansen när det regnade. En utmärkt uppfinning, ropade Måns. Verkligt bra för alla oss som har svans, hojtade Måns med hög röst och tittade hånfullt på Pelle. Det fanns en avdelning med olika slags råttfällor också. En råttfälla var försedd med en sladd och i andra änden fanns det en knapp att trycka på. Och då skulle luckan för fällan ramla ner och fånga råttan. Måns intresserade sig mycket för den där manicken. Han beredde sig riktigt på att njuta av effekten. Och så tryckte han på knappen. Aj, aj, Måns hade råkat få spetsen av svansen in i fällan. Några dagar efter det att man hade varit på utställningen var Pelle och Maja ute och promenerade. Nu tycker jag att det är på tiden att du skaffar dig det där jobbet som du har talat om så länge, sa Maja. Det här är nog något för dig, sa hon när de stannade vid ett skyltfönster med en liten skylt om att en försäljare kunde få plats. Titta, sa Pelle, där de var där inne. Där ringlar sig en stor orm. Och det såg verkligen ut som en orm. Det värsta var att den brummade. Den väste inte som ormar brukade göra. Nej, den här lät som en björn eller ett annat stort hemskt djur. Och nu kom en äldre kattherre fram. Han sa, ni är väl inte rädda för dammsugaren? Ja visst, det var ju bara en dammsugare. Lite snopet, tyckte Pelle och Maja. Jag söker en medhjälpare som kan gå omkring och sälja dammsugare åt mig, sa katten till Pelle. Du får bra betalt om du har lust. Det är klart att du kan sälja dammsugare, sa Maja till Pelle. Tänk på alla nya hattar som jag ska få. Våra dammsugare är mycket lättsålda, sa katten. Bara man visar hur lätt de suger upp dammet så blir alla stormförtjusta. Utmärkt, han tar jobbet, sa Maja. Vad får han betalt? 25 kronor för varje såld dammsugare, sa katten. Det räcker ju bra till en hatt och kanske till en ny söndagsrosett också, tänkte Maja. Katten lastade en dammsugare på en kärra. Se till att du får den såld och kom snart tillbaka med pengarna. Under tiden går jag och köper en ny hatt på krita, tänkte Maja. Katten ställde också en stor säck fylld med skräp på kärran. Du häller först ut skräpet på golvet och sen låter du dammsugaren elegant suga upp alltihopa, sa katten till Pelle. Jaha, Pelle körde iväg. Först ringde han på hos en gammal kattdam. Jag ska be att få demonstrera en världsbra dammsugare, sa Pelle och gjorde som katten hade sagt. Men ack, dammsugarkontakten passade inte alls tantens gammalmodiga urtag och Pelle fick ingen fart på dammsugaren. Pelle fick ta till andra grejer. Det första försöket som dammsugeförsäljare slog inte särskilt bra ut. Men skam den som ger sig, tänkte Pelle. Han tog med sig Maja och knackade på hos Fritz och Frida. Men de slog ifrån sig med alla tassarna. Vi kan inte tänka på någon dammsugare, sa Frida. Vi har tvn att betala. Men det bor en gammal rik kammarherre katt här intill. Han kan kanske vara intresserad. Jaha, Pelle begav sig dit. Det var en mycket fin och nobel gammal kattherre som öppnade. Jo, jag skulle gärna vilja demonstrera alla tiders världsbra dammsugare, började Pelle. För all del, sa katten, det ska jag inte sätta mig emot. Stig in och visa, men låt det gå fort. Aj, aj, aj. I bråskan råkade Pelle sätta slangen i fel ände på dammsugaren. Och katten, som var frimärkssamlare, han hade just suttit och pysslat med sina frimärken.
Stackars Pelle. Han säljer inte dammsugare längre. Lite modfälld begav han sig ut på stan utan mål. Han kom till katternas egen bensinmack. Och vem träffade han där om inte den elaka katten Måns? Måns berättade att han var anställd vid macken och jobbade där första dagen. En annan kommer alltid för sent, tänkte Pelle. Men Måns sa till honom att fråga föreståndaren om inte han också kunde få plats. Jo, för all del, sa föreståndaren. Du kan få hjälpa till med lite enklare sysslor. Den kunden som kom nu ville ha vatten påfyllt. Pelle måste fråga Måns hur man skulle göra. Skruva av locket där bak och häll i vatten med vattenkannan, rådde Måns honom. Innan någon han hejde honom hade Pelle hällt i en hel kanna vatten i bensintanken. Vad kattchauffören tyckte kan man ju förstå. Men du sa ju, började Pelle. Måns avbröt honom. Jag får be om ursäkt för min kamrat, sa Måns. Han är lite bakom flötet, så att säga. Jag som begriper saker och ting ska be att få stå till tjänst, sa Måns. Ibland kan det hända att det blir för högt tryck i kylaren när vattnet kokar, och det är just vad som har skett i den här bilen. Ja, det blev en stor uppståndelse, och under den passade Pelle på att smita. Om en stund så träffade han på ett nytt sätt att tjäna pengar. Vill du vakta hästen åt mig en stund så ska du få 25 öre, sa katten i kärran. Han skulle bara in på mjölkbaren ett slag och få sig ett glas mjölk. Ett bra sätt att tjäna pengar på, tänkte Pelle. Knappt hade katten från landet försvunnit förrän hästen började bli orolig. Så jag ponken, sa Pelle, för det hade han hört att man skulle säga. Men hästen bara blev oroligare. Ingenting hjälpte. Se upp, skrek Pelle. Han märkte inte att det var kattpolisen Tusse Batong som han ropade åt. Kärran brydde sig inte ett dugg om Tusse Batongs stopptecken. Ofasa, kärran rullade utan hästen ner mot kajen. Ja, Pelle drunknade inte. Men hästen gick tillbaka till den plats där han hade stått från början. Där stod han ensam och frustade och nickade när katten från landet kom. Han fick rida hem. Thank you.